Tjena varmt, välkommen till Hellbergs helg med betoning på varmt. Det är hög sommarvärme i Sverige. Det tycker åtminstone jag är mycket trevligt. Hög temperatur är även på spelfronten. Det finns en hel del intressanta spel till helgen. Och ett av de intressantaste hittar jag i Spanien. Levante blev först och förmodligen ensamt om att besegra Barcelona i La Liga. Man har visat en härlig form på sistone. Man besegrar även Sevilla för ett tag sedan. Man har 5 raka triumfer. Celta Vigo verkligen spelat med handbromsen i på sistone. Vinsterna då är lätt räknade. Faktum är att det har blivit en vinst på de 9 senaste matcherna. Det är ett väldigt lockande odds på Levante den här matchen, och jag tycker man ska syna Levante, och om man vill kan man spela plus 0,25. Det menar att man vinner lite grann även om det skulle bli oavgjort i den matchen. Helgnöjet går till Tyskland. Bayern München är en klass för sig i Tyskland och i Bundesliga. Man vann ju den tyska ligan överlägset och har ju ett väldigt namnkunnigt lag. Då har man en hel del skavanker. Trots det så mönstrar man ett starkt lag. Och jag tror att Eintracht och Frankfurt inte räcker till i den tyska cupfinalen. Bayern München tar med en ny titel. Stänkaren. Jag har varnat för Varbergs Boys tidigare. Jag fortsätter att göra det. Man har ett bra lag. Nu har man en del skador. Fick en duo skada mot AFC Eskilstuna senast. Kanske kan den duon spela i alla fall. Och det blir ju pengar borta mot AFC Eskilstuna. Öster väntar på hemmaplan. Öster fick tillbaka Oliver Silverholt senast. En väldigt snabb anfallare. Varberg i kraft av hemmaplan, bra form, härligt självförtroende, kan mycket väl vinna den här matchen, och oddsen på Varberg, de är tilltalande. TV-matchen, det är inte lika mördande konkurrens den här veckan som de senaste månaderna, men Chelsea mot Manchester United i FA-cupen tror jag blir en intressant match. Ganska stabila försvar. Man kommer inte bjuda på någonting. Så på en ganska jämn målsnål tillställning. United har ju lyckats väldigt bra mot topplagen på sistone. Man har faktiskt 5 raka vinster. Man har besegrat Arsenal, man har besegrat Tottenham, Manchester City, Chelsea och Liverpool. Och jag tror att man har det här självförtroendet som behövs för att vinna en FA-cupfinal. Så att jag tror att United tar hem FA-cupen till helgen. Målkalaset, IFK Norrköping saknar Jordan Larsson, men då ett god offensiv besättning. Dalkurd har haft en hel del otur i serien. Faktum är att Dalkurd borde tagit fler poäng. Kommer lossna inom kort. Jag är inte säker på att det lossnar i Norrköping. Däremot stått blir en hel del fullträffar av matchen. Jag rekommenderar spel på över 2,5 mål. Björnen ska få säga sitt också. Sitter gärna bättre ut för Halmstad bollklubb nu. Det var ju väldigt trög start på säsongen, men på sistone så har HBK visat förbättrade takter. Värnamo väntar. Plantskolan, ni vet, som har fostrat väldigt många fina fotbollsspelare, bland annat Jonas Tern. Nu är Värnamo försvagat på grund av skador, och jag tror att, eller Björnen tror att Halmstad bollklubb vinner med 2-1. Vi får se om han får rätt i det tipset. Ett par frågor med Thomas Nilsson från Trelleborg. Är inte alla odds över 3,50 ett guldodds på Trelleborg? Ja, det är på gräns i alla fall. Trelleborg, bra självförtroende. Slog IFK Norrköping borta. Spelade med man mer i den matchen. Slog Malmö FF efter sent avgörande derbyt i helgen. Sirius väntar till helgen. Sirius har mycket skador. 3,50, jo, det låter lite granna i översta laget, Thomas. Vilket land vinner fotbolls-VM? Anna Jensen från Lund. Då säger jag att Belgien vinner fotbolls-VM. Svårt, många om budet, men Belgien har ett väldigt bra lag. Från Sargon Cameron tror jag det ska stå här. Jag tycker att skandal att Ken Sema inte kom med i VM-trycken. Vad tycker du? Ken Sema, han var ju på gränsen att komma med, men föll bort troligtvis i den sista gallringen. Jag tycker inte det är skandal. Det är alltid svårt att ta ut en trupp, och jag tycker inte Ken Sema varit lika vass
den senaste månaden som när han var i storform. Så att Ken Sema kommer säkert spela i landslaget framöver, dock inte i VM. Det var allt för Hellbergs helg den här veckan. Och nu vill vi tillbaka nästa vecka. Fram till dess så får ni ha det riktigt bra i det förhoppningsvis fina sommarvädret.